EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training. This is Unit 1, Media Accessibility, Element 3. What is Universal Design? A video on participatory approaches to design. This short video contains an interview with Mia Ahlgren from the Swedish Disability Rights Federation. In the video, Mia Ahlgren explains the importance of involving people with different experiences and abilities in design and development processes. Nu ska vi träffa Mia Ahlgren som jobbar på organisationen Funktionsrätt Sverige. Och vi ska prata om aktivt deltagande i designprocesser. Hej Mia, kan du berätta lite grann om dig själv? Ja, jag heter Mia Ahlgren och jag jobbar i en paraplyorganisation för 46 funktionsrättsorganisationer som heter Funktionsrätt Sverige. Vi är inte så många som jobbar där, så att då gör man väldigt mycket olika saker. Så jag jobbar bland annat med rättigheter för personer med funktionsnedsättning, det gör vi allihopa. Men tillgänglighet, universell utformning, standardisering och en massa annat. Mycket olika saker. Ja. Det finns ju många olika begrepp eller namn på det här med aktiv involvering. Vad tycker du, vilket brukar du använda och kan du resonera lite grann runt de här begreppen? Ja, det är sant. Det finns jättemånga begrepp. Inom EU har man använt design för alla. Men så kom konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning och de började använda begreppet universell utformning. Och de som har forskat kring det, de kopplar det väldigt mycket till byggd miljö och ett antal principer. Men i konventionen så handlar det väldigt mycket om att involvera användare, att man ska göra allting nytt som utformas så att det är så många som möjligt som kan använda det, inklusive personer med funktionsnedsättning. Och det är också viktigt att se till att alla människor är olika. Vi har olika egenskaper och en sån egenskap kan vara en funktionsnedsättning till exempel. Just det. Varför är det då viktigt att involvera användare och andra intressenter i de här utvecklingsprocesserna? Självklart är det så att om man verkligen vill vara säker på att det man utformar kan användas utav så många som möjligt, så är det ju de som är experter som man ska ha med. Det är ju de som möter hinder som vet vad det är som inte funkar och som kan kolla att lösningar verkligen blir bättre och når hela vägen fram. Och sen är det också viktigt att ta med de som gör, om du gör en biljettapparat till exempel, så är det viktigt att ta de som ska också jobba inom kollektivtrafiken eller sådär med på resan så att det funkar hela vägen. Mm. Och hur går det till när man jobbar med aktivt deltagande i de här processerna? Vad ska man tänka på? Ja, jag ska kanske berätta också att när vi är inne på konventionen och rättigheter så finns det ju ett annat begrepp som handlar om aktiv involvering i beslutsprocesser. Ja. Och det är en medborgerlig och politisk rättighet som personer med organisationer för personer med funktionsnedsättning har. Det vill säga att man ska vara involverad i politiska beslutsprocesser. Så det måste man vara, och där finns det liksom beskrivningar hur det ska gå till på ett effektivt och meningsfullt sätt. Att man ska vara med från början, att man ska ha förutsättningar att förstå varför man är med och vad man kan göra. Och framförallt det som är jätteviktigt, att man får återkoppling på beslutsprocesser så att man vet vad man har varit med och bidragit till, och om man inte får vara med och bestämma vad det beror på. I de här designprocesserna som jag tror du pratar mer om, då är det ju på sätt och vis ganska mycket liknande förutsättningar. Att man måste vara med från början och också få reda på vad ens involvering har lett till. Men där är det ju inte en rättighet i konventionen så uttalat på det sättet. Och där handlar det mer kanske om individer än att det är organisationer alla gånger som ska vara med. Men ibland kan de där processerna gå ihop. Mm. Vilka kan involveras då? Kan alla vara med? Jag tror att
det som, jag jobbar ju inom standardisering också som jag nämnde, och där finns det en europeisk standard som heter tillgänglighet genom universell utformning. Och där handlar det väldigt mycket om just de här utvecklingsprocesserna, och där har vi sagt att man ska börja med att involvera de som inte kan använda en produkt eller tjänst, alltså det vi kallar för icke-användare i den här standarden. För det är ju de som verkligen känner till hindren. Man kan, ibland brukar jag säga, involvera de som inte kommer till tals först. För att det är då man sätter mer fokus på frågorna som man behöver lösa. Så aktiv involvering eller användarinvolvering betyder också att man då ska se till att man pratar med de som inte är användare idag. Ja, det tycker jag är en väldigt bra början, för då får man ju också nytta av det. Att man löser saker så att fler kan använda det. Förutom att det är en rättighet att få tillgång till allting nytt som utformas och så vidare. Men kan alla delta? Kan man involvera alla? Det finns ju enormt mycket designmetoder för att involvera användare på olika sätt. Det finns ju många verktyg som helst egentligen. Och då måste man ju se till att man använder det som passar den målgruppen som man ska involvera bäst, och det behöver man ju göra upp tillsammans med de personerna så att det passar. Men det finns i Sverige har vi jobbat med någonting som heter Bättre tillsammans, att man har en massa olika fokusgrupper bra sätt eller hur man ska göra. Och sen finns det andra som har tittat på i vilka typer av involvering får användaren, eller icke-användaren då, men den presumtiva användaren, mest inflytande över processen. Och det tycker jag är väldigt viktigt, att man involverar så att man får ett inflytande över processen. Annars så kan det kännas ganska meningslöst om man bara får testa någonting som någon annan har hittat på. Men om man nu pratar om designprocesser, vilka typer av processer eller utvecklingsprojekt skulle lämpa sig mest? Eller är det något tillfälle som man inte behöver, eller som det inte ens är lämpligt att använda involvering från användarna? Alltså det som kan vara en utmaning, det är ju att man ska hitta personer som har förutsättningar och har nytta av att vara med. Jag tror egentligen att det är ganska naturligt om man utvecklar någonting att man bör ta med de man vill ska kunna använda ens pryl. Tyvärr är det ju så att man ibland inte gör det förrän alldeles för sent, och då tror jag att man många gånger kastar bort lite pengar. Men har man möjlighet så tror jag i nästan de flesta, när man ska utveckla någonting nytt, har nytta av det faktiskt. Och sen har vi den här andra dimensionen som jag sa, när det blir på ett samhällsplan, en politisk process, då måste man också göra det och se till att det finns förutsättningar att vara med i de här processerna. Är det, jag tänker på så här, om man nu ska tänka på textproduktion, så finns det ju och viss audiovisuell produktion, så ligger man ju ute i daglig produktion och det stressas fram och sånt där. Hur ska man få med användarna i den typen av processer då? Alltså om vi pratar universell utformning, då handlar ju det om allting nytt som tas fram. Så att det är ju när man ska förbättra en process, när man ska förbättra någon utvecklingssituation, det är ju då man behöver ta med användarna. Alltså man kan ju inte ha med användarna kanske i varje sak som man gör, utan det ska ju vara att man ska göra någon förbättring, tror jag. Det måste man ju tänka på. Sen är det ju en sak till med de här universella utformning som man pratar om. Det är ju inte så att en lösning passar alla. Men det ska finnas som en meny av lösningar, kan man säga, där man inte pekar ut att vissa ska ta den där rätten, utan att alla har rätt att välja. Och det ska erbjudas alla. Så att även den som inte har någon funktionsnedsättning ska kunna använda det, för att det kanske i situationen ändå innebär en fördel. Absolut. Jag menar, är du i en bullrig miljö så är det ju jättebra att kunna ha hjälp av att läsa en text till exempel. Vilka fallgropar skulle du säga finns i det här processen eller det här arbetssättet? Ja, det handlar ju lite grann med att man måste ha en ömsesidig nytta. Så att när man involverar icke-användare, potentiella användare, så
måste det finnas en nytta där. Om det är ekonomisk ersättning eller om det är någon annan nytta. Att man kanske jobbar med en organisation som har nytta av en utvecklingsprocess som verkligen hjälper dem i deras verksamhet. Man måste se till den ömsesidiga nyttan och man måste se till att man verkligen får makt att vara med. Så att ingen gör någonting för någon annan och tar in som en försökskanin, utan att man gör någonting med och utvecklar tillsammans. Den andra saken jag vill lyfta fram väldigt noga som jag märker är ett stort problem, och det är att man ser människor som en funktionsnedsättning. Så är det inte. Vi alla människor har olika egenskaper och en funktionsnedsättning är bara en. Vi har olika saker vi tycker om. Om man är blind, det är inte säkert att man gillar poddar. Man kanske vill söka en text efter en information som man vill ha fram. Så att det här med att om man sätter ihop grupper, se till att det blir en otrolig bredd utav egenskaper och ålder och vad det nu kan vara. Se inte människor som bara en funktionsnedsättning. Okej. En sista fråga här nu. Vad är framgångsfaktorn i aktiv involvering? Ja, att man kanske försöker se processen utifrån användaren först helt enkelt. Användaren först. This video was prepared by Esther Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia and produced by Esther Hedberg and Rio Hellgren from the Swedish National Association for Dyslexia. The project EASIT has received funding from the European Commission under the Erasmus Plus Strategic Partnerships for Higher Education Programme Grant Agreement 2018-1 ES01 KA203 05275. The European Commission's support for the production of this publication does not constitute an endorsement of the contents, which reflect the views only of the authors, and the Commission cannot be held responsible for any use which may be made of the information contained therein. This work is licensed under a Creative Commons Attribution, Share Alike 4.0 International License. Partners of the EASIT project: Universitat Autónoma de Barcelona, Universitat degli Studi di Trieste, Universidade de Vigo, Stiftung Universität Hildesheim, SDI München, Dyslexieverbundet, Radio Televizija Slovenija, Zavod RISA. EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training.